Det här är berättelsen om The Wall. Här ser vi den 8 meter augmented reality-väggen på Smedlingeskolan. Och nu ska vi berätta lite grann om hur den här skapades och ja, hur den ser ut. Det är då Anders Göransson och jag själv här som har skapat den här väggen. Det är jag och det är Anders. Och vi ska titta lite närmare detalj på den här väggen här nu. Och jag hoppas att det ska bli en trevlig resa. Här ser vi då att vi har VET, en konferens som vi hade på skolan. Och trycker man på den här, eller håller rättare sagt över den här, så kommer den att komma till liv. Vi ser också veckans app, där eleverna recenserar appar då. Vi har skills som då är olika saker som eleverna gör utanför skolan, skateboard och sånt. Här ser vi då inriktningarna på skolan, fotboll, lite media, film och djur. Det är alltså lärarna som presenterar de olika inriktningarna. Och håller man över här då så drar det igång en film. Det är då för att man lättare ska kunna välja rätt inriktning. Här ser vi också lite övrigt material från olika ämnen. Vi har slöjd upp i vänsterkanten där. Vi har där, ja, precis. Och vi har även en länk till Smedlingeskolans blogg. Och här har vi lite grann mera. Det handlar om elevrådet uppe till vänster. Där man då kan hålla över och det händer då sådana saker som att man kan få komma till deras blogg och man kan skicka in lite saker. Tack så mycket.